tre vinnande melodierna vi har runt om här. Välkomna allesammans. Välkomna. Välkomna. Blommor, det ska ni få allihopa. Blommor ska ni få allihopa och dessutom så ska ni få de mera formella prisen. Tre stycken kuvert. Det första går alltså till Waterloo. Vem ska ta emot det? Det kan du göra till kassan. Det här kuvertet innehåller alltså 1000 kronor att delas mellan textförfattare och den som står för musiken. Segrar melodin. Tack, tack så mycket för att ha och grattis. Tack så mycket. Och sedan andra kuvertet, melodi nummer två. Melodi nummer två. Vem känner sig manad att ta emot det? Ja. Lasse, varsågod. 750 kronor. Ja, jag också får blomma. Tack så mycket. Och tredje priset. Någon? Håkan ska få det. Varsågod, 500 kronor. Tack så mycket. Ja, vi lyckönskar segrarmelodin. Vi lyssnar på den än en gång och vi håller naturligtvis tummarna för ett bra resultat i Brighton lördagen den 6 april. Och med det har vi inget mer att tillägga härifrån ikväll. Tack för i afton och adjö. Grattis med mig.